sen smäll på Rasmus Schüller med Djurgårds ögonsätt. Han gick alltså sönder i premiären mot i en duell med Tordarsson. Och han var borta hela säsongen fram tills det att han ju startade mot Elfsborg sen förra matchen. I just den här vänster foten som han tar sig mot nu. Vägg med Mucholli. Och vägg med Salomonsson. Och här bak är Santos! Och så är det 1-0 för Göteborg! På innan där den höga pressen stressar fram ett dåligt Djurgårdsingripande. Och sen är det, om du ser det här, det är fyra spelare in i boxen. Då är det mycket större chans att göra mål. Och det är ett superfint inlägg och ännu bättre avslut av Santos. Så som andra halvleken har sett ut så är IFK Göteborg varit det bättre laget. Valentinas. Ja, han får fram den där bollen. Inte till rymmet, utan till Valenius. Här kan kvitteringen komma. Han räddar! Den nya målvakten i Göteborg, Karlström. Vilket läge. Inte över än förvisso. Kosugi, och här kommer! Vi snackade om Bergs dåliga spel med bollen. Här har vi en spelare som levererar kvalitetsinlägg. Precis rätt yta, bra fart, dimper och sen är Adam Stålen riktigt stark på huvudet. Kommer upp högst av alla och smäller dit den.